Hej, Joel Svensk heter jag. Jobbar som Hudik-chaufför på Helsingeschakt. Jag har jobbat här sedan 2021. Farfar och pappa hade egna maskiner och kört grävmaskin hela sitt liv. Så det var väl där jag kom in på den här banan. Jag gör allt möjligt. Allt ifrån asfaltjusteringar till finplaneringar på gårdar och gräva vatten och avlopp. Jag gör det mesta. Med nya aggregat är det betydligt enklare att lasta lastbilar eftersom man är längre. Nu når jag upp. Och står jag liksom en hög bredvid mig. Eftersom man är starkare så är det betydligt lättare att bara sopa in skopan i högen och ta grus. För mig så är det ju den optimala maskinen. Jag har den optimala servicemaskinen. Men jag är ju på den grävmaskin och en hjullastare i ett. Men Helsingeschakt är schysst. Jag menar det är bra ledning. Härliga kollegor. Vi har roligt på jobbet. Och vi har ju möjligheten att köra de här fina maskinerna. Vilket gör att vi kan göra helt fantastiska jobb. Men jag menar när jag åker från ett jobb. Jag säger att jag har åkt iväg och grävt någonstans. Jag menar när jag åker därifrån så ska det ju vara som det var. Eller bättre. Så är det bara. Man ska vara nöjd när man åker ifrån arbetsplatsen. Det ska vara fint och snyggt. Så är det.